Jag forskar i ett äh, forskningsprojekt som vi har tillsammans med CombiTech, Mittuniversitet och Linköpings universitet. Där vi utvecklar ett äh, spel där olika aktörer äh, ur samhället kan delta i spelet och uppleva hur det skulle bli om betalsystemet äh, inte fungerar under flera dygn. Och det innebär bland annat att äh, vi äh, inte kan handla mat, eller drivmedel eller mediciner. Och det ska vi vara förberedda på. Och nu ska du till riksdagen och delta i ett seminarium på just det här temat. Ja, seminariet handlar om att vi ska ha kvar kontanter i samhället. Och från, från vårt perspektiv, från forskningsprojektet, är det så att eh, när i kris eh, ett sätt att betala till exempel kortbetalning slås ut, då är det viktigt att vi har alternativ. Och en av de alternativ kan vara kontanter. Eh, men det kan eh, utvecklas andra alternativ också, utöver kontanter.